Ja, snyggt där, snyggt där. De kanske är våra fiender, men de kommer inte vara det länge till om de supar på PewDiePie. Jag gör mitt bästa för att inte bli av. Brrrr! Bra jobb, grabbe! Håll på lite till! Shhh, shhh, shhh. Varför sa jag det i gamechat? Det är för att jag är så bra på han där bara medan han defusar. Okej, ska bara distrahera dem lite där. Med världens sämsta flashbang. Ingen fråga det. Come on man, I'm not even here. Alltså fan vad bra. Psych, I am here. Har du bott Elmer och AVP? Alla, köp negevs och armor. Ey, botten köpte negev. Okej, han. Alltså vi är plossiga. Nej, jag blir bränt! Nej! Jag märker här att ingen här är bra på negevs. Jag fick en kille faktiskt. Sen brändes jag igen, men... What the fuck? I mean it may an axe level now sounds but sure I mean I take it man. Jag tappar ur. Vilken tappe? Only next round a sight. Men never mind. Kolla en spruta. Fast på roster i. Mannen, jag ser ditt vapen. I saw your gun, mate.